Ja, mycket. Varför provar inte herr Larsson själv? Gärna! Herr Larsson! Jag kommer, min duva, jag kommer. Nu är det inte du för sig. Nej, jag har sagt! Nu är det mycket dum här, Gustafsson. Ni får ni lämna... Men vad gör du för någonting? Ja, men titta vad ni gör med... Men herr Gustafsson, vad... Är det så här? Herregud! Är det så här ni ska behandla den stackars gamla avlidne herr Helén sa? Nu tar vi det lugnt! Om det här fortsätter så kommer vi att få ta honom härifrån i små bitar. Ja, men han vill inte härifrån har jag sagt. Och jag sa att vi måste få honom härifrån. Ta i nu. Herr Gustafsson, nej! Vi får lyfta upp han. Herre gode Gud. Nu tar jag hand om herr Helén. Är det så här ni ska handskas med nyligen avlidna då? För att se mig om efter en annan begravningsbyrå. Jag försöker bara sköta mitt jobb. Det avgör saken. Ni är avskedad. Man kan inte avskeda en begravningsentreprenör. Min vackra Göran. Ja, men gå tillbaka till matsal. Han var ju så ung. Ah, mister du, den står det tusen åter. Men vem är det där? Ingen. Det är den avlidne Göran Helén. Göran! Göran, min älskling! Göran, lämna mig inte! Försök lämna att upphöra dig! Göran, gå inte ifrån mig! Ta bort mig in och strypan! Förlåt? Ja, men hon får inte se vad som under skynke. Varför det? Göran alldeles... Ja, men sluta, jag sagt! Och vad är det nu då? Ah, kör försiktigt då. Obduktionen kommer att äga rum på Örnsköldsviks sjukhus. Ja, vad bra. Det dröjer väl några timmar, hoppas jag. Ja, men sen kommer han omedelbart att kremeras. Ja, vad bra. Kremeras! Herr Gustafsson! Ja, händerna i fickorna. Var de redan där? Jag hade inte för avsikt att tillbringa morgonen med att höra herr Larsson sjunga skamlösa visor pillande på korkskruven. Nej, självklart inte. Så, när kommer fru Björk hit, er värdinna? Tuddelido! Fru Björk, stig in! Jo, det var ju så. Jo, det var ju så här att det var en herr Larsson som ville träffa... Ja, tyst. Ja, alltså, här har vi fru Björk, min hyresvärdinna, och här har vi fröken Höök. Jag tror jag glömde något på er. Nej, det gjorde du inte. Köken hög. Här har jag på tällen. Vi ska ha till kvällen. Fram med dina stora och bort med alla små dömmar.